Tallink Siljas julbord har serverats sedan den 13 november och julkryssningarna är därmed alltså i full gång. Här väljer du mellan att ta en 40-timmars kryssning till Helsingfors eller Tallinn eller en kortare 23-timmars kryssning till Åbo. Välkomna! Tackar! Jag klev ombord på Silja Serenade, eller Silja Serenade om man så vill, för en 2-nätterstur till Helsingfors med syftet att prova julmaten. Vilket bjöd på ett par överraskningar som ni får veta mer om lite längre fram i den här videon. Först lite kort om fartyget för dig som inte varit ombord tidigare. Silja Serenade har varit i trafik sedan 1990, vilket betyder att hon har 34 år på nacken. Fartyget har klarat tidens tand förvånansvärt bra, men förstås sker också kontinuerliga renoveringar. Det är en kryssningsfärja skulle man kunna säga, eftersom fartyget tar bilar men gör kryssningar såväl som reguljärresor mellan Stockholm och Helsingfors. Totalt kan fartyget ta 2800 passagerare. Promenaden är fartygets hjärta, där man strosar mellan butiker, restauranger, barer och kaféer. Och det är också här 4 av fartygets totalt 6 restauranger ligger. Grillhouse, Happy Lobster, snabbmatsstället Fast Lane och Bon Vivant, där jag också åt en nordiskt betonad gourmetmiddag kryssningens andra kväll. Ett café finns också, liksom Seapub och en bar. Silja Serenades övriga 2 restauranger ligger ett däck ner, Tavolata och Grand Buffet. Det är också på Grand Buffet som man äter fartygets julbord, och eftersom jag hade första sittningen så var det faktiskt nästan direkt efter ombordstigning som det var dags att bege sig dit. Det var mycket folk denna tid, men jag fick möjlighet att filma innan ifall ni undrar varför det ser så tomt ut. Själva säger Tallink Silja så här om sin buffé. Grand Buffet erbjuder smaker från kök runt om i världen med Östersjön som kuliss. I urvalet finns delikatesser inspirerade av matkultur både från våra grannländer och från länder längre bort. Detta är alltså inte julbordet för den som vill ha väldigt traditionell julmat. Snarare så passar det om du tycker att det är trevligt att ta en Östersjökryssning och ha lite jultouch inför jul utan att för den skull kanske längta ihjäl dig efter vissa speciella julrätter. Jag vill också nämna att stämningen och uppläggningarna var bra mycket bättre än sist jag testade julbordet hos Silja Serenade. Men maten då? Ja, det är fortfarande ganska spretigt. Men som jag uppfattade så vill Silja vara breda istället för traditionella för att möta sin varierade kundgrupp. Sillen var okej, men inte mycket mer. Samma sak med de 3 olika sorterna julskinka. Janssons frestelsen får tyvärr inte heller särskilt högt betyg och de finska lådorna var väldigt mosiga. Det jag tyckte om var istället helt andra rätter. Den kalla rödbetssoppan med havrefräsch, räk- och romröra på mörkt bröd, rödbetsglaserad gravlax och viltgryta. Pajen med karamelliserad lök och ädelost gillade jag också. Till buffén så ingår också dryck som öl, vin, läsk, juice och vatten. Även julmust ska ingå, även fast jag inte såg den, samt te och kaffe. Som avslutning finns både veganskt ostbord samt ett vanligt med exempelvis ädelost och brie. Och därefter kan man fortsätta med frukt, pepparkakspannacotta, chokladmousse och jultårtor av olika slag. Som till exempel julstubbe och kottekaka. Jag smakade faktiskt på alla tårtor, men tyckte inte om någon. Vilket först gjorde mig lite moloken. Inte ens godiset kunde pigga upp mig. Men precis när jag skulle gå från buffén så fick jag syn på vad som kanske skulle kunna vara räddningen. Katrinplommonfyllda julstjärnor.
Jag var mätt, men jag blev tvungen att prova en. Och den var sagolikt god, tack och lov. Efter min buffémiddag så gick jag upp en våning till promenaden. Där var det stämningsfullt med granar och julbelysning. Det är fint när färgerna avlöser varandra mot de inre promenadhytterna. Och från den 2 december så kommer också jultomten att finnas ombord. Innan det var dags att se kvällens show så snitslade jag lite in och ut ur butikerna längs med promenaden. Och där finns både märkeskläder, souvenirer, leksaker och lyxiga accessoarer. Jag såg faktiskt varor till nedsatt pris för den som är på jakt efter ett bra köp. Men det kan ju också hända att det helt enkelt är tillfället som gör det praktiskt att handla. Tax-free Superstore får inte heller missas. Det är exakt 10 år sedan den 1115 kvadratmeter stora ytan öppnade med då målet att vara Östersjöns bästa shoppinggalleria. Här gillar jag deras service, att ofta ha provsmakning på vinerna de har erbjudande på. Silja Serenade har ingen uttalad julshow, utan i showloungen Starlight så uppträder Scandinavian Dancers till musik av exempelvis Lady Gaga, Jennifer Lopez och Michael Jackson. Efter det så var det fritt fram för gäster som ville dansa när bandet The Humans intog scenen. Dagen efter kan man spendera in i ett julpyntat Helsingfors. Mellan den 29 november till 22 december så hålls exempelvis julmarknad på Senatstorget. Men det är också väldigt fint längs Esplanaden och Alexandersgatan. Väl ombord igen så kan man variera sin matupplevelse med något annat. Kanske fortsätta shoppa eller bara umgås. Själv så tog jag mig en sen bastu innan jag gick och la mig. En tur till Helsingfors känns som en hel minisemester. Och trots att man bara är 2 nätter ombord så hinner man uppleva mycket. Jag tröttnar aldrig på att åka med Silja-fartygen. Särskilt eftersom fartygen ger känslan av riktig kryssning. Och just nu, dessutom, med lite julstämning. Tack för att du har tittat på ännu en video från Sifan TV. Tryck gärna tumme upp på den här videon om du tyckte om den och prenumerera om du inte redan gör det. Följ oss också gärna på Instagram, TikTok, Facebook och webben. Vi hörs i kommentarerna. Hej då!